Jimmy Åkesson, partiledare för Sverigedemokraterna. Kan du sammanfatta den här pressträffen som vi nyss var på? Det handlar egentligen om sex ytterligare miljarder till regionerna och till hälso och sjukvården. Ett förstärkt sektorsbidrag som innebär att vi nu hoppas kunna undvika varsel och uppsägningar av vårdpersonal. Anser du att de här sex miljarderna är tillräckligt för att hjälpa vården? Som sades här så är det ju motsvarande ungefär 7 000 sjuksköterskor. Det är alltså rejäla medel som skjuts till. Sen kan inte vi styra hur, hur regionerna väljer att fatta beslut och väljer att använda de här pengarna, men, men min övertygelse är att de allra flesta förstår ju behovet av att behålla just vårdpersonalen, och att det är det det här syftar till i första hand. Det kom även upp att regionerna budgeterar för underskott och att flera regioner har varslat medarbetare. Kan du berätta mer om det? Situationen är ansträngd, inte minst i regionerna. Och det är väldigt starkt kopplat till pensionskostnader som i sin tur är starkt kopplat till inflationssituationen. Så Det är ju en, ett tillfälligt problem i just det avseendet som förhoppningsvis har avhjälpt i samband med att inflationen dämpas. Men det är klart att det har tvingat regioner att antingen höja skatten eller budgetera med underskott, att använda de reserver man har haft. Och nu kan man inte göra så mycket mer och då är det rimligt att staten tar sitt ansvar för det här. Även om vi har självstyrande regioner med ansvar för de verksamhetsområden som man just ansvarar för så, så har staten också ett ansvar att, att ta. Det tar vi nu när vi skjuter till 6 miljarder för att undvika just att vårdpersonal sägs upp. Sen täcker ju inte de pengarna hela regionernas underskott. Det är ju betydligt större än så. Men det här ska åtminstone möjliggöra så att man inte behöver säga upp vårdpersonal. Ja, du nämnde under och nu sektorsbidrag, kan du berätta mer om vad det är för något? Vi la i höstbudgeten, alltså i budgeten som, som nu gäller för 2024, ett antal miljarder i ett särskilt sektorsbidrag till just regionerna. Därför att redan då så var det tydligt att här kommer det bli problem kopplat till inflationen under, under det här året. Nu visade det sig att, att det blev värre än vad vi kunde beräkna då och då skjuter vi också till ytterligare pengar.